himmelslöd. En tisdag över skolans kommunala korridorer. Klockan 4 i oktober. Strax innan den mörknar. Och det luktar från bespisningen av halvhjärtad husmanskost. Och löven ligger klistrade mot marken. Gråvita skyar, tandläkarväver, någon grävmaskin som sliter upp en cykelväg vid fotbollsplan.
kraften vila så blev över förmågorna och stormarna. Sönder marken gör mig.